Sí, señor. We are here in the Skansen and we're just looking here. We go inside and you can see there is a lot of people over here. So just today we are celebrating the midsummer. Something about the way you move makes me wanna feel your groove. Something about the way you dress, babe. Cause I just wanna get down with you. The final last time I can call you mine. We will continue by the Teens Valen stage next to the stage. A little. Please join the dancing. We're going to sing about the sun. But before we do that, if you're not dancing and just like to watch, please take 10 steps back. I'm counting from one now. Gracias.
study. Vi kommer till tisdagen, då ska vi skölja. Och nu klappar vi ordentligt. Ja, vi kommer till torsdagen och då hänger det. Käft! Det var nära där. Alltså Katrin. Katrin är mamma till Arvid. Och han tog långborste, så jag kände bara att vi sa ju knäskura Arvid. Ja, ja, hon är glad att han gör någonting. Jag är ledsen, så gör vi när vi skulle, vi måste ner på knä. Okej. Så gör vi när vi skulle våra golv. Skura våra golv. Det är bra Arvid. Walk to church. Two and two. Kan det vara? Och så vänder vi går hemåt. Turn around and walk back home. Och de bugar och bockar. Och det är den där. Där. Du är inte heller så bra på att singa, va? Ja. Ge på mig.
Så nu tar vi djuren, det gjorde vi förra. Jag vill höra om ni kan dem lite bättre. Katten eller hunden? Please take 10 steps back. I'm counting from 1 now.